15 nol otai mate et b, 15 nol otai mate et a. Jag några exempel på tal som avrundas till 8. Så har vi a då. Har vi 8 där. Det måste vara mellan 8,4. Och 7,5. Så mellan då kan man avrunda till 8. Så det är jättemånga ni kan göra. 51, 52 till 8,4. Ja, förutom 8 då. Därför att det är exakt. Ska vi ta B? Vad säger B? 3,7. Och det måste vara mellan dessa tal. 3,65 ska det vara. Till 3,74. Så alla dessa mellan 66, 67, 67, 9, 8, 69 och till 3,74 ingår i, som ni kan avrunda till 3,7. Har vi C, 2,50. Så här är mellan 2,45 är det 50. Här är det 2,49. Det är 50. Ja, det blir mellan 45 till 49.